Om drivaren i ditt verktyg gått sönder kan du enkelt byta ut den själv genom att följa dessa instruktioner. När du utför service på ditt verktyg ska du alltid börja med att tömma pistolen på spik och koppla från tryckluftsslangen. Lossa spikpistolens övre kåpa med en 5 mm insexnyckel. Ta loss kåpan från verktyget, försiktigt då drivaren kan följa med upp. Ta bort de lösa ringarna som sitter på cylindern. Ta bort svarta mellanlägget. Bänd försiktigt loss cylindern ur verktyget med en stor flatmejsel eller en större insexnyckel. Se till att inte ytan skadas. Ta ur drivaren försiktigt. Lyft ur och byt bumper. Montera den nya drivaren. Fetta in teflonring med medföljande fett. Stoppa drivaren i botten. Sikta med drivaren i guidehålet i botten av spikpistolen. Återmontera cylindern med ett tryck för att få den på plats igen. Lägg dit ringarna. Byt packning i kåpan. Var noga med att trycka dit den i sitt spår. Återmontera och kryssdra skruvarna. Nu är ditt verktyg redo att användas igen.